Så da, vi tar og plakariserer denne litt, så vi får ihop den på riktig. Eller? Ja. Vi glemmer mye på alle bitene, så jeg vil ikke tro. Vender vi rundt den da? Ja. Det er spart. Men vi må ikke at det ligger mot den. Mm. Den. Så. Skal vi kolla en gång först? Vänta lite över igen. Så att det ligger grejer här i som ska vara till det där. Ja, här var lite grejer. Vi blir lite fundersamma på de här. Men jag tror att det är till om denna ligger på marken, hela den här ställningen. Om man, alltså man har med sig den ute på ett jobb eller någonting. Den måste inte sitta på ett sånt här skärbord. Då har man dem så att denna liksom välter. Mm. Det är vad jag tror, så vi får se då. Men vi tar ner den. Vänta bakåt. Ja, upp. Du får ha koll på den sidan så att du inte kör i det fästet där. Ja, det är rätt nära det. Sänk pyttelite. Jag vill gärna kunna komma förbi räcket då. Ja, men det är det jag kollar på. Sänk lite. Ja. Kör på. Sätt igen om det går då. Det går bra. Jag kommer komma under den och räcket klarar sig nu precis. Ja. Eller klarar sig. Så, denna ska däråt. Mm. Då får du gå där då. Ja. Räcket. Perfekt. Så, nu får du hoppa över den här så drar vi över den lite här upp bara. Mm-hmm. Fick du den bästa plats? Hoppa upp och gå på den då. Ja, jag får göra det. Nu drar vi över den. Nu får du hoppa så att du kör den rätt i den. Ja, nej, vi tar det runt. Nu får du inte åka av eller? Nej. Ja, vi ska mäta upp lite här nu och så borra lite där för vi ser hur det går då. Så vi får fast den. Den stämde inte med måttet riktigt. Så det är för man ska kunna justera in den lite beroende på hur muncykeln ska komma och sådana här saker. Men vi har inte så mycket val för balken är där och ja. Mm. Så det blir lite trångt men det är gött det. Ja. Perfekt. Så, vi ska se om vi kan lyfta ur den här skärhubbet, plastman. Bara se så vi tar i något som inte lyfter sönder något nu bara, det är väl inte roligt. Och vart kan man lyfta? Ja, vi får se lite, jag vet inte hur tung den är, så vi får testa lite. Vi plockar ur detta, men vi måste ha koll på så att det försvinner något här nu. Den här ska nog bränna sitta i. Den ser billig ut med givarna och det där. Det är min vackra typ. Vad var det som hade gjort den låten nu igen? Och det blir en hosaström eller? Så då. Jag vet inte ihåg. Antarna. Så, nu lyfter det. Bra. Ja, det är ju. Ja. Det är bra. Så bara kolla lite här. Det är ju en rulle. Mm. Och rullen. Mm. Det är den tugghjulet eller den. Mm. Ja, den snurrar upp, det var ju bra. Den är nog väldigt känslig. Om den rasar, då kan ju den inte räkna vad den är. Mm. Så det är ju jättenoga att det inte blir några märken i sjukstången. Men vi kör upp den då. Ja. Hoppa i det här. Ja.
Vad lustigt att det är snabbt tänkt då, men inte i andra fall. Jag kan inte hjälpa vad som poppar upp i huvudet. Det som poppar upp, poppar upp. Ja. Och det andra kommer någon annan då. Du ser fin ut i kajen där. Låt undan den lite, Einar. Vad sa du? Låt undan den lite. Då får du komma i mitten där, Einar, eller Björn. Jag sitter här för att jag ska. Hit, i mitten på den. Så då, nu hoppas jag inte att jag ramlar ner den. Nu får du lyfta, kan du få under fingrarna under här eller? Om jag lyfter upp den lite där. Mm-hmm. Ja. Vi kör på den nu då. Så går den inte på då. Släpp inte nu för att nej, den... Nej, du får nästan se här nu. Kör fram den lite. Nu. Sänk Björn. Sänk bara. Sänk. Ja, det är bra. Nu ser du perfekt där. Ja, den ser perfekt ut. Ja, ska den lyftas upp eller har den åkt på banan? Ja, alltså den är på banan hela vägen. Snurra lite på kugghjulet så att den kuggar i. Ja, precis. Det här kan bli på den, men... Där kommer den. Ja, där kommer den. Perfekt. Det blir nog käckligt där. Men kuggstången är nog väldigt känslig när den räknar där i alla fall. Det är nog bra om man inte slår med handen på den. Det är bra. Kör fram lite där. Det är bra. Så då. Så tar du den då. Det är ju maskinbrännan. Den får vi rädda om då. Mm. Det var ett problem med innan. Jag tänker på hur det står här. Så avståndet därifrån, den ska ju in ifrån det hållet så. Och väggen är ju där borta. Det var ju bra. Det börjar bra. Ja, vi återkommer. Ja, vi har kollat lite här. Vi trodde vi kunde ta bort det huvudet och så. Men vi lossade några där. Men vi krånglar inte med det. Utan vi får dra fram hela skärlådan. Eller vad jag kallar det, bänken. Så vi kommer lite längre från väggen. Ja. Ja, du håller koll så att de går emot någonting där. Håll heller ditt finger emellan. Ja, vi höjer lite bara. Så då, putter du på. Ja. Ta en gång till då. Det är bra, vänta lite där. Vad väntar du på? Joking. Nu ska vi upp grejerna. Björn. Jag tänker att man ska jobba med två fåglar, ska jag? Eller är det nu? Nej. Ja, som du är så får du inga vänner. Nej, jag vill inte ha några vänner. Jag vill bara ha samma säga sitt jobb, men sen vill jag gå och lägga mig. Så länge den här tiden. Vadå, jag gör ju inte mitt jobb. Va? Vadå, jag gör ju inte mitt jobb. Nej, jag vet. Ja, då kör vi omgång två här nu då. Får vi se om det funkar denna gången. Om det är sånt så får du inga vänner, Claes. Mannen, myten, musen. Och du är inget av dem. Nej. Ändå så gör det till man är efter väget tresiffrigt. Precis. Annars är du bara en kärhäng. Nej, han är kärhäng. Han väger sig inte tresiffrigt. Du var tur. Jag lutar mig fram och råkar lägga lite mitt på den här. Mm. Han packar bakåt, men det var såklart läskigt. Ja. Då drar du i de två. Mm. Jag känner. Ja. Nu håller du i dem, Björn. Du håller sträck där, Björn. Ja. Nu kommer kuggstången alldeles strax. Den gick i den. Den är igenom. Ja, den gick i den. Gjorde den. Ja, då borde man kunna släppa den. Jocka en gång lite försiktigt upp och ner.
Perfekt. Så nu har vi fått i allting i alla fall. Så vi har dratt hela bordet lite här åt också. Det blir för trångt på andra sidan. Eventuellt så kan vi lossa den här svarta igen och få den längre däråt. Så då kan vi skära längre ut sen. För att anpassa det lite. Men vi börjar så här till att börja med. För vi skär ju med små bitar i, ja, och inte så många för den delen heller. Du får väl börja sätta i kablar och grejer. Sen måste vi göra någon slags ställning eller någonting så att inte kablarna ligger på marken här. Så när den står och går där så står du på kabeln som motar det. Ja, nej, vi får hänga upp det på något bra sätt. Och sen har vi utsug där. Mm. Så vi får se om vi kan få på något tekors åtminstone och göra någon slags pizzahuv här eller något. Mm. Ja, vi såg här nu när vi stänger. Så är det klart att den kommer ju där. Så nu finns det två alternativ. Antingen skär vi av där och bygger om lite med räcket. Eller så flyttar vi denna direkt. Så slipper vi det problemet. Så det är jätteroligt att det liksom, det måste vara någonting som krånglar hela tiden. Mm. Ja, vi kör på. Mm. Vi ser om vi kan få i den här. Jag tror inte vi kommer behöva denna sen. Jag tror inte att den är byggd på det sättet. Men vi får se om vi får i. Mm. Om det motar eller vad. Mm. Snurrar du med den? Mm. Motar det redan? Mm, klart. Filma andra sidan eller? Ja, den kom där. Jag ska inte höra om det går. Så, ja, jag har nu klippt till såna här plattor, 8 mm tjocka som vi ska ställa under benen så att vikten på benen inte blir så, vad ska man säga? Så att det blir lite mer utbrett. Så att jag tänkte vi ska ta domkraften så ska vi höja upp det så jag kan placera dem under fötterna. Jag har bara märkt ut en fyrkant så att jag vet att de ska stå. Så att vi höjer upp lite försiktigt. Så, nu ska vi se. Förs vinden här. Så, det verkar rätt bra. Så, det verkar bra. Så blir det inte så mycket av en punktlast precis där benen står liksom. Det breds ut lite. Så då ska vi se, jag når inte riktigt in till de innersta benen så jag tar hjälp av ett vinkeljärn här. Ja, det ser rätt okej ut om du frågar mig. Och så den sista bara. Så, det blir nog bra. Ja, vi ska då ta ner flistugga, för den står lite i vägen för skärbännan. Ja, just det namn. Nu får du köra den kostnad lite, så vi kör ut den allt eftersom. Kallar du det skärbrännade, Björn? Det är en skärbord. CNC-plasma, om man ska vara helt teknisk. Kommer man kommentera något ännu mer tekniskt för dig? Ni får gärna kommentera på exakt korrekt eller politiskt korrekt vad det egentligen heter. Mm. Om Claes som är det här. Ja, precis. Och då har han varit här och kopplat i lite. Ska testa så då ska vi ta oss och börja fylla vatten i tanken. Och så då ska jag innan jag köra upp luften. Jag har inte klickat på riktigt, inte för sig. Så, okej, bra. Så typ jag skär i vattnet bara, det är ingen fara. Nu ska vi bara testa höjden på den. För det första så ska vi köra den här hit bort. Vi kör den hit bort. Vi ska se. Kan den starta ner i vänstra hörnet. Nu ska vi testa så att den ställer in på rätt höjd här. Ja. Ready. Vi ska se.
svårt att se för vattnet. Men jag tror det blir rätt bra. Vi testar en bit i alla fall. Ja, men nej, men det är bara att testa och köra på dem. Ja. Nu kör vi start. Så. Men vad? Varför går det inte?